Välkomna till senaste nytt inom vetenskapen. Vi har med oss här idag från en intressant forskningsstudie. Du kanske ska presentera dig själv. Ja, Bimsan Posan. Bimsan. Posan. Posan, okej. Okay. Och med din assistent? Assistenten Jannis Politidis. Okej, okay. Välkomna. Ni har någonting att berätta oss här för oss? Ja. Vi har gjort en stor studie där vi har tittat på hjärnor och sökt skillnader på hjärnor. Vi har tittat på unga och gamlas hjärnor. Det finns ingen skillnad. Vi har tittat på svarta och vita. Ingen skillnad. Vi har tittat på långa och korta. Ingen skillnad. Vi har tittat på gay och straight. Ingen skillnad. Nej, men så hittade vi ett sidofynd som egentligen inte fanns med i studien, men som ändå visade sig vara så intressant så vi gick vidare på det. Och vi kan se här hur hjärnor hos människor som inte plockar upp sitt hundbajs, hur det skiljer sig. En otroligt signifikant skillnad på hjärnans utseende. Jätteskillnad. Jätteskillnad, verkligen. Intressant. Intressant. Så slutsatsen är alltså att det finns hjärnor som avviker då? Ja, just det. Och i just detta fallet när man inte plockar upp sitt hundbajs så ser vi ju hur det går. Har hunden här någon kommentar? Ja, vi tackar så mycket. Vi lämnar det över till Studio 3 nu. Tack.